Så, varmt välkomna till min morgonyoga med mig och Festis. Okej, vi ska ta och börja och lägga oss ner. Och du får gärna förresten förbereda. Ha gärna lite filtar, lite kudda eller har du bolster så använd gärna det. Har du klossar så ta det. Har du inte klossar så går det bra att ta någon tjock bok också. Så ha det till i närheten. Och behöver du pausa videon för att springa och hämta det så gör det. Och kom tillbaka sen. Så vi börjar med att bara lägga oss ner. Och lägg dig så att det känns bekvämt i din kropp. Om du vill ha böjda ben och låta knäna luta mot varandra. Eller om du vill sträcka ut dina ben. Och om du har problem lite med ländryggen så kan det vara skönt att ha någonting under knäna. För att kunna slappna av lite mer. Så känn att du landar i din kropp. Andas långa djupa andetag i din takt. Känn hur bröstkorg och mage höjs och sänks när du andas in och ut. Sen kan du sakta böja på knäna om du inte redan har böjda knä. Sätt fötterna ganska brett isär. Sträcker ut armarna. Så börjar vi mjuka upp i bäcken, ländrygg, korsrygg. Och gå från sida till sida. I din takt. Stanna till och ta några långa djupa andetag igen. Ta fram ena klossen eller en bok. Och om boken blir för hård så lägg en kudde ovanpå också. Så drar du sen upp knäna. Håller, andas.
Så det här är en bra övning för ländrygg och korsrygg om man har problem där. Kanske utmaningar med kanske smärta eller stelhet. Sen lagrar vi rätt mycket i det här området så det kan väcka mycket känslor. När vi har fokus där. Om det skulle väcka mycket känslor så bara tillåt dig att känna dem. Känslor är inte farliga. Utan de behöver kännas för att vi ska kunna processa dem och kunna släppa dem. Och så aktiverar du rotlås och maglås och spänner de inre musklerna i magen och ryggen. Rotlås är en subtil spänning mellan anus och urinröret som du suger upp mot bäckenbotten. Och maglåset är 2-3 cm nedanför naveln som du suger bak mot ryggraden. Så spänn de här inre små musklerna. Och om det är svårt att veta vilka muskler det handlar om så sug på tummen. För då kommer du känna vilka muskler det är. Och så aktiverar vi rotlås och maglås, lyfter upp fötterna och håller. Backa lite grann med benen så du känner att magen verkligen får jobba. Och så bara ligger vi här och andas. Så andas in och lyfter upp armarna. Andas ut och gå tillbaka ut med sidorna. Andas in och lyfter. Andas ut och gå ner tillbaka. Och bara fortsätt i din takt. Och stanna till, kommer tillbaka med benen, fortsätt med böjda knä, släpper låsen, slappna av i kroppen och andas. Sätt ner fötterna, ta väck klossen och sträcker ut. Alternativt så här lägger du en bolster under för att kunna vila. Och har du ingen bolster så går det bra med kudde eller täcke. Eller kuddar. Och sen rullar vi sakta över till sidan. Och du kan låta huvudet vila antingen i handen eller i överarmen. Så gör det som känns bäst för dig. Vi tar och aktiverar rotlås och maglås. Lyfter upp benen. Så. Lyfter upp benen och håller och andas. Om det skulle kännas för mycket under höften så kan man lägga en filt eller någonting under för att underlätta lite grann så att det känns lite skönare och lite mjukare. Så vi bara håller och andas. Du kan hålla handen framför som stöd
Eller så lägger du armen på låret. Eller sträcker upp armen. Kom ihåg att det ena är inte bättre än det andra. Då lyssna på kroppen. Då stärker vi rygg och mag och ben. Både styrka och balans. Låt det ena benet gå fram, det andra bak, så att vi saxar och håller och andas. Behöver du stöd, då sätt ner handen. Och så byter vi. Kom tillbaka och slappna av och vila. Kanske ta någonting under huvudet så att du kan vila lite bättre. Kommer sakta upp igen. Så ska vi göra samma sak på andra sidan. Så vi byter håll. Aktivera rotlås och maglås. Och lyfta. Antingen handen framför, eller på låret, eller uppåt. Känn efter vilket som känns bäst för dig. Låt kroppen bli så rak som möjligt. Kom ihåg att andas. Så tar vi och saxar, håller, andas, känner. Och byta. Vi kommer tillbaka och vila, slappna av. Kommer sen sakta upp på alla fyra. Och har du ont i knäna så sätt gärna något, alltså lite extra bolster under dina knän. Kanske någon extra filt eller så, så att det känns bra för dig. Så tar vi och aktiverar rotlås och maglås. Spänn de inre musklerna i magen och ryggen. Och så sträcker vi ut höger ben. Och vänster arm. Titta ner i mattan och håller.
Andas ut och kom ihop med knä och armbåge. Andas in och sträck. Hitta ditt tempo. Och kommer tillbaka, sätter den ner och slappna av. Och här kan man lägga till exempel två klossar, bolster för att kunna komma ner i barnet. Eller så struntar du i det och kommer ner utan. Så känn efter vad du behöver för att kunna slappna av. Kommer upp hela fyra igen. Och vi ska göra samma sak. Så aktivera rotlås och maglås. Sträcker ut vänster fot och höger arm. Håller, andas. Låt nacken vara rak. Titta ner i mattan. Andas ut och kom ihop med armbåge knä. Andas in och sträck. Kommer tillbaka och lägger dig ner och vila i barnet. Och behöver du bolster och kudda så använd det. Kommer upp igen på alla fyra. Aktivera rotlås och maglås. Känner kroppen. Sätter i tårna och så lyfter vi 1-2 cm och håller. Tillbaka, vila, slappna av. Du kan också dra bak armarna och låta dem vila bakom dig. Om det känns bättre. Så lyssna på kroppen.
Kommer upp på alla fyra igen. Och så ska vi ta och mjuka upp ryggraden så vi svankar ryggen, lyfter upp hakan, andas in. Andas in, andas ut, sätter hakan i bröstet och skjuter ut ryggen. Skjuter ut hela vägen. Och bara fortsätt så här i din takt. Känner ryggraden, kota för kota, hela vägen från svanskotan, hela vägen upp till nacken. Andas in, andas ut, börjar vid nacken och följer kota för kota, hela vägen ner till svanskotan. Och hitta din rytm. Vi kommer tillbaka så här på knäna, kommer ner. Men den här gången låter vi vänster arm komma mellan höger knä och arm. Så vi gör en rotation när vi ligger i barnet. Och behöver du klossa och kudda för att kunna göra övningen så använd det. Det kan vara skönt kanske lägga en kloss under rumpan eller under axeln för att komma ner. Eller en kudde om det känns skönare. Sätt tillbaka, så gör vi samma sak åt andra hållet. Kom tillbaka. Så ska vi avsluta avslappningen i barnet. Så här tar vi fram klossar och bolster för att verkligen kunna slappna av rejält. Så dra bolstret, eller om har du ingen bolster så tar du täcket, rulla ihop det. Dra täcket eller bolstret in mot magen och så lägger du över. Stera klossarna. Och bara slappna av och så tar du fram en filt och lägger över dig. Det här är en fantastisk övning för att minska stress i vårt nervsystem. Den är också väldigt skön om man har ont i magen eller menstruationsproblem. Eller om man känner sig förstoppad eller uppjäst i magen. Vi bara ligger här i cirka 5 minuter och bara andas. Tillåt oss att känna kroppen,
känna vad som pågår i den. Så kan du ta ett långt, djupt andetag. Så ska vi sakta börja väcka kroppen igen. Kan du bara röra lite grann på den. Sen sakta upp i sittande. Kanske låta huvudet gå från sida till sida. Sträcka ut armarna.
sätta sen så att du sitter bra. Ta och lägg händerna på hjärtat. Tacka dig själv för att du avsätter tid att ta hand om dig själv. När du gör det så hjälper du inte bara dig själv utan hela kollektivet. Din energi är viktig. Den energi som du håller, den vibrerar du ut och den påverkar dem runt omkring dig. Så genom att vi tar hand om oss själva så hjälper vi andra. Jag tackar så mycket. Namaste. Och jag önskar dig en riktigt härlig dag.